Jag befinner mig på Viasats huvudkontor på Södermalm i Stockholm. Ska precis in på pressvisningen av nya säsongen av Top Model Sverige. Vi kommer intervjua toppmodellen Caroline Winberg som är ny programledare efter Isabella Scorupco. Kommer också försöka få till en intervju med Jonas Hallberg som är superstylisten från Hollywood som sitter i juryn. Så följ med! Sammanfattar den nya säsongen av Top Model Sverige. Oh my god, den här säsongen är superladdad. Det är fantastiska tjejer, det är supercoola plåtningar, värsta celebrisarna, kändisarna som sitter i juryn. Så det är värsta dundersäsongen. Ja, jätteroligt. Vad kul. Hur har din roll i programmet förändrats förra säsongen? Jag skulle säga det att min roll är väl typ stort sett samma. Jag sitter med i varje vecka i elimineringen och jag är tjejernas coach. Så jag är med på alla plåtningar och försöker guida tjejerna och lära dem det jag kan och så vidare. Så rollen är stort sett samma. Det känns som att kanske lite mera och lite mindre ibland. Det är lite såhär upp och ner. Ja, väldigt mycket mentor och väldigt mycket såhär creative director. Så det är väldigt roligt. Härligt. Så, hur har det varit att jobba med Caroline? Jätteroligt att jobba med Caroline. Jag menar, det som är så roligt med Caroline det är att hon är liksom supermodel idag. Liksom, jag menar, hon gör Victoria's Secret, hon gör Vogue, hon gör Harper's Bazaar, hon gör Elle. Och det är så himla roligt, så det är fantastiskt, jättekul att göra med henne. Exakt, så det är superkul. Så är det. Så, vad har varit bäst? Åh, det är mycket saker som har varit bra med sången. Jag skulle säga att jag tycker det är roligt. Det har varit väldigt roliga plåtningar, det har varit bra fotografer. Och jag tycker att nivån på tjejerna om man jämför med förra säsongen, den första säsongen som jag gjorde, känns högre. Tjejerna är snyggare, det är mer models. Är det mer high fashion? Ja, det tycker jag. Mycket mer. Så det är väldigt roligt. Okej, okay. Så vad kan tittarna förvänta sig? Tittarna kan förvänta sig allt. Det kommer att vara fashion, det kommer att vara drama, det kommer att vara underbara miljöer i Hollywood, det kommer att vara fantastiska personer i juryn. Så de kan förvänta sig everything och lite därtill. Bästa gästdomaren? Bästa gästdomaren? Åh, det är svårt. Jag tyckte det var väldigt roligt att vi hade Nigel Barker från America's Next Top Model. Det var väldigt kul. Och sen så älskar jag Carson Kressley också från Fab Five och det var också väldigt kul. Så det är många bra måste jag säga. Okay. Men avslutningsvis då, vad krävs enligt dig för att bli Sveriges nästa toppmodell? För att bli Sveriges nästa toppmodell, du måste självklart ha längden, du måste ha vikten, du måste vara snygg. I slutändan så är det en skönhetstävling vi håller på med. Och rätt attityd, det är jättemycket också attityd. Det räcker inte bara att vara snygg utan du måste liksom ha glimten i ögat också. Så en helhet. Väldigt viktigt, helheten är allt. Paketet är väldigt viktigt. Okay. Sitter här med Caroline Winberg från nya säsongen av Top Model Sverige. Hej då. Hallå, hallå. Hej. Hur känns det att ta över rollen efter Isabella Scorupco? Alltså det känns ju både kul och nervöst. Jag har inte sett förra säsongen. Nej. Så att jag vet inte hur Isabella var. Men det är klart, det är ett jättestort namn att ta över. Så stor bonsai och känd. Så vad var det roligaste med säsongen? Allting har ju varit väldigt kul. Det har varit kul att liksom jobba med samma team i en och en månad och fått lära känna alla de här små tjejerna. Och liksom att vara med Jonas varje dag är också så här, det är som att vara med i en komedishow nästan. Ja. Så att, det har någon relation till Jonas sen tidigare? Ja, jag har känt Jonas i typ 10 år. Vi har jobbat ihop flera gånger. Så att, det var han som typ övertalade mig att jag skulle vara med. Okay. Mm. Men så vad kan tittarna förvänta sig den här säsongen? Mycket drama, mycket gråtande på tjejerna, mycket du vet, så här, känslor och ja, mycket av allt känns det som. Laddat. Ja, väldigt mycket. Det är väldigt, de har ju mycket känslor med sig. Ja, såklart. Och det är mycket som står på spel. Ja, mycket. Precis. Vad krävs enligt dig för att bli Sveriges nästa toppmodell? Ja, alltså det krävs ju såklart att du har utseendet för dig. Och sen att det här bra utseendet passar på. Bli bra på bild. För det gäller ju faktiskt hur snygg och inte bli bra på bild. Så att du blir bra på bild, att du jobbar hårt, att du liksom har en härlig personlighet så att folk vill jobba med dig. Att du liksom kämpar. Det är inte en särliga latare jobb på stranden utan det är ganska tufft liv. Och att du kan liksom ta och vara själv och resa runt världen och göra det ensam. Precis. Och mycket ensamtid.
Ja, aldrig en tid innan som helst. Ja. Så att liksom vara själv typ 10. Jag har varit själv typ 12 år själv.